här är ju jättebra. Kallas. Du har fått en ny bil, Johanna. Month after month of research, years of shifting around different building blocks. Finally, it all holds together. A new material with unique characteristics is on the way. So of course, Johanna Rosén and her research team are happy here at Linköping University's Division of Thin Film Physics. Jag designar alltså ett nytt material för en stor grupp tillämpningar kan man säga. Jag jobbar ganska mycket med just hårda material. Dels att ta fram nya hårda material men också utveckla nya tekniker för att ta fram de här materialen. Och av det så har det sen blivit spin-off-projekt som handlar ganska mycket om magnetism. About 4 to 5% of the world's energy consumption goes to computers, networks, data transport and data storage. And a key culprit here is cooling. Och magnetiska material, de är jätteviktiga som vi vet, både i datorer för att göra dem mindre, snabbare och stabilare. Men magnetiska material är också viktiga för att de kan leda ström utan att det genererar så mycket värme. Spiralmagnetism kan vi få i det här. Även om jag har tagit fram nu ett helt nytt magnetiskt material så är det ju mycket som ska stämma för att det passar en specifik tillämpning. Så det ska inte bara vara magnetiskt, det ska vara rätt magnetism som är rätt styrka på magnetismen och så vidare. Vi har ju bara börjat. Nu ska vi börja ändra på magnetismen in i materialet. Ändra på sorts magnetism, ändra på styrkan. Det är ju målet. Så att projektet, jag tror det kommer ju fortgå många år framöver från nu. Vi är, som sagt, det är ett helt nytt forskningsområde egentligen som vi har öppnat upp med det här. Here, she has built, calculated, animated and tested things in theory. And when a really promising prospect has appeared, gone to the lab. But where to from here? For the test, the lab must be absolutely clean. It's time to see if the theory holds up. Vi har en provhållare som ser ut så här. Och den går att värma, kyla, ändra på massa olika sätt. Och på det så sätter vi ett så kallat substrat. Och det är på den här lilla substratet som vi ska försöka skapa vårt material. Och då skickar vi ner atomer, joner, molekyler på den här ytan. Och bygger upp ett antal 100 atomlager. Vad som händer är att vi dels släpper in en processgas. Och sen skapar vi metallånga med hjälp av en plasma. Och det är det som sen då kommer skapa vårt material. To know whether the test has been successful, you need an electron microscope. And fortunately, Linköping University has one of Europe's strongest. It's called Arwen, and it's located in the Ångström building. Arwen has enormous potential. From Linköping, you could see a small pinhead in Nyköping, about 100 kilometers away. Johanna calls the material max phase, or sometimes, less specifically, nanolaminate. Nästa steg är att hitta fler material som påminner om det här, men som ändå, där vi ändå verkligen, så att vi kan skruva på liksom en knapp och skräddarsy egenskaperna och bli precis så som vi vill ha dem. New materials can be found in different ways, in the lab or in the countryside. När jag jobbar här så känner jag mig som Dr. Livingstone. Att jag går ut i djungeln och så har jag en machet och jag vill se vad som är bakom nästa gren som faller. Liksom. Och så har det varit för mig redan från början. Vi inspireras av naturen många gånger, speciellt vad det gäller tillämpningar till exempel. Man kan ju gå ut och hitta djur eller växter som har en viss egenskap. Och sen så vill vi försöka reproducera det genom att göra ett tunt skikt som har samma egenskaper. Som ett exempel som jag gärna vill berätta om här, det är skalbaggar som vi har tittat på. Beetles have a special shimmering surface. Many researchers have wondered what this surface actually is. Professor Birch was inspired by his friend, Professor Kenneth Järendal, who works in applied optics. I skalet så har de en slags spiralformad struktur som hela tiden, det är lager som vrider sig så här uppåt när man går upp genom skalets i tjocklek. Och när jag pratade med Kenneth så insåg jag att
Utifrån mitt arbete på elektroniska material så har jag sett att det skulle kunna bygga sådana här spiraler i vårt labb, i vår vakuumutrustning. Vi hade ett litet möte och sen vi provade och så gick vi ut och gjorde små spiraler helt enkelt som är i nanometerstorlek och mätte egenskaperna. Det visade sig att de är väldigt lika skalbaggarna. Egenskapen är framförallt den att om det kommer ljus till exempel från den här lampan som lyser på mig nu och reflekteras, så om jag har gjort en spiral som går ett högervarv, så är det bara ljus som är polariserat med en rotationsriktning som är åt höger som reflekteras. Om jag har gjort de här nanospiralerna som är roterade åt vänster, så reflekteras ljus som är roterat åt andra hållet. I vår beläggningsutrustning kan vi bestämma med väldigt, väldigt hög precision hur lång en sån här spiral ska vara, hur långt ett varv ska vara och så vidare. Och då kan vi också bestämma exakt vilken färg på ljuset som ska reflekteras och så vidare. Det stämmer ganska bra med skalbaggarna. So if you combine these characteristics, could you get a material with a spiral direction that reflects circularly polarized light in particular? Classic materials science. And then the obvious question is, how can these discoveries be developed into something useful? Man kan öka informationsmängden i optiska fibrer genom att skicka in ljus med olika typer av polarisation och sen filtrera det när det kommer ut, och då kan man sortera informationen igen. Another application could be quantum cryptography that uses photons, that is, particles of light. Då kan man skicka en foton åt ena hållet och en åt andra hållet som är kopplade med varandra. Och det kan man utnyttja för kryptering då, så att man vet vad man skickar iväg där och man vet vad man får. To this point, this is basic research, and a lot of work remains before it can become a reality. But inspiration from nature can prove very fruitful. To advance technological benefits, for instance. Det är grundforskning så tillvida att det är forskning som aldrig är gjort förut. Det är ingen som vet resultatet. Men det är en grundforskning som alltid har ett mål. Man har fått några idéer här och där och sen så tänker man, om jag kombinerar de här kunskaperna så skulle jag kunna få ett material med spiral som reflekterar den här typen av polariserat ljus då, till exempel.